Tuve Skånberg, ledamot konstitutionsutskottet, Kristdemokraterna. Ta med oss in i rummet. Vad diskuterar ni där? Idag har vi lagt grunden för den mycket omfattande utredningen av regeringens hanterande av IT-skandalen. Vi har kommit överens om ett 30-tal frågor för att börja och lägga en grund, en kunskapsgrund och en tidslinje. Vad har gjorts och vad har inte gjorts? Vi har gjort den här första sammanträdet i mycket god anda. Och vi kommer till att arbeta för att alla stenar ska vändas på. Vad är det framförallt man vill veta? Det jag som tillhör det anmälande partiet Kristdemokraterna vill veta är framförallt när fick de olika statsråden information om det här brottsliga agerandet och när fick statsministern information och när fick han det inte. Den springande punkten är ansvarsförhållandet och frågan att inte bära uppgift med säkerhetspolitiska rådet till exempel till statsministern. Jag är väldigt intresserad av svaret på den frågan. Ni ska även titta närmare på Säpos förundersökning. Varför det? Därför att Säpo har gjort en grundlig utredning redan och den ledde till att generaldirektören blev straffad helt enkelt och fick avgå. Och vi menar att Säpos undersökning kommer till att tillföra mycket viktigt material till den här granskningen av regeringen. Om du skulle sammanfatta för oss bara, vad vet du nu som du inte visste innan du klev in på det här mötet? Idag vet jag inte mer. Vi har ställt samman frågor och frågorna kommer till att ge oss förhoppningsvis mer grund att gå till botten med det. Men det här är som en polisiär förundersökning av ett brott. Det handlar om att samla in allt material och sedan kommer vi till att göra en avvägning. Och det är konstitutionsutskottets ambition att vi ska göra det i enighet över partigränserna.